Nu börjar jag. Ja, hej och välkomna till ett avsnitt. Vi är ganska många inne på världen. Jakob Bib, Thomas och Dörr 26, 16 och 03 och jag. Nej, tyvärr går det inte. Vi har ett... Nu har jag Thomas, har du... Spela in här. Hej, hej, har jag sett på mig? Thomas, har du vagnen? Vänta, men vi har kommit in på mig för dig. Ja, det har jag alltid Thomas. Möte med alla på servern här. Nej, inte alla, men de flesta faktiskt. Okej, Jakob, vart är du? Jag är vid Nedder. Det här är Jakob, jag är inte med på servern. Jag är jättedåligt nära. Men lyssna, alla kan inte bara prata i mun på honom. Jag är vid Ender-grejen. Ender-portalen. Alexander, jag följer efter dig. Följer du? Spelar vi in här på... Thomas, vart har du mitt tåg? Det jag ska visa är att jag har en liten ny stad. Kommer jag till för dig? Du måste skynda. Vart är det, Thomas? Jag vill sova, jag är här. Vart är tåget? Det är liksom en stenplatta. Nu ska bara Jonas teleportera mig. Kommer du? Så, ja. Men... Och du går längst! Nu har du lite problem med nätverket här, så nu... Det är bara 4 stycken som kan spela och 2 får kolla på. Ja. Väldigt tråkigt. Men det går inte att tepa på mig. Nej, men... Vill du komma till mig? Ja, någon av er. Okej. Jag måste komma upp här, Alexander. Var är du? Vänta! Alexander, kan jag få komma till dig? Vad är det här? Ja, det kan du. Men vart är den där... Hade inte ni till... Vi måste... Ja, bra, tack. Här är vår nya stad. Det är som en stenplatta. Ja, där är vår nya stad. Mm. Det är så att vi spelar in 2 samtidigt, så det blir... Jag lånar ett vapen här! Dubbelavsnitt kan man kalla det för. Jag lånar lite grejer här, okej? Vad är det här någonstans? Väg rätt. Ja, här är gubbens stuga. Bara för att få sten till att bygga. Till att bygga. Jag ska låna en redstone. Lite fler. Nej, det är sån där. Jag ska låna en bygga det här. Kan du få spela för någon av dem? Du kommer inte in, va? Nej, jag håller på att göra en diagnostisera anslutningsproblem. Men jag kan inte låna en Alexander, det är du måste spela för du spelar in. Ja, men då är inte... Akta sikten! Akta! Sikten! Hoppa till här. Men, var ska jag bo? Alexander, ska vi byta plats? Vad ska jag bo? Vadå? Vad ska du göra? Den brinner! Men vad ska jag bo? Det gör det sönder i berget. Alexander, jag såg att det går inte. Jag gjorde det sönder i berget. Men vad ska jag bo någonstans? Åh, Jakobib, förlyft mig. Jag ska visa dig guida till ett rum. Sönder i berget? När blixten slog. Jakobib, kom. Ja, jag har redstone. Jag tar din redstone. Här kan du sova. Han är lite fattlös. Ska jag sova här? Han har lite fattlös. Men Alexander, jag sover i ditt... Det är ditt rum. Okej, jag sover i ditt rum. Han har fattlös på sig. Vem är det som inte sover? Jag sover. Men Thomas sover inte. Thomas sover? Ja! Då går du fel håll. Men jag ska gå till mitt hus. Jag sover inte. Har du har ingen säng där, Thomas? Thomas, Alexander, du ska också sova. Jag sover i min säng. Alla sover. Vem är det som inte sover? Thomas, gå upp och sova. Vänta! Vad får du med ett pickaxe på dig? Jag skulle låna det. 2 minuter ska vi ta och avsluta avsnittet. Va? Vad ska du göra av den, Thomas? Jag skulle hugga din. Alltså, hur länge brukar du? Nej, inte med din. Thomas, inte med den. Så du är med snickor. Den är typ att hugga diamanter och så. Jag står en plats här. Vem är som inte sover? Vad kör du med? Det är du. Eller vem? Nu sitter jag med en för dig. Nu sover jag. Jag kör dig. Är det någon som inte sover? Nej. Nu sover jag i morgon. Men jag måste ha en egen kista. Det går. Eller sätter du på morgon. Jag måste ha en egen kista. Jag vet hur jag kan lägga. Men det går för det här. Går det? Ja, akta för jag. Vadå går? Ja, jag ska sitta. Jag ska vandra. Ja, Jonas! Mig också! Yes! Yes! Vänta, det är här. Okej, du ska in. Okej, vad nu kommer in? 192.168. Vänta, 192.1. Ja, nu kommer alla in på servern. Punkt 1. Vänta, sikte, var det punkt 103 eller vad var det? 103. Jag gjorde en avslutningsdiagnos, så jag gick den. Kolon. Ja, det här avsnittet blev okay. 49. Alltså, det är mycket kod. 9. 505.
vi gå och kolla. Ja, och jag ska ta lite vete. Axel, om man använder in tab, så Axel ska få jättelite ström. Axel ska en lite ström. Har inte du tab? Och nu kommer Jakob in! Men jag har valt det. Det är liksom alla knappar. Alltså knugge, 16-0-0-0. Thomas och Brunch 26, Jakob är... Nu är det bara Jakob. 1-9-2. Nu är det bara... 1-9-2. Konga. 1-6-8. Jag tror jag måste ta och avvisa. 8. Avsluta. Punkt 1. Punkt 1. Nej, punkt 103. Jag tror några andra ska komma. Jakob kommer med i avsnitt snart. Okej, okay, men alltså då måste vi lägga mina saker. Eller jag har inget hus. 49. Vad har du för någonting där? 549. 559. Ska vi bara ta en träff innan vi slutar? Vi tar en träff uppe vid kapell, eller inte kapell. Det där är det gamla portalen. Jag ser det. Men det har inget kommando. Kan du tepa mig? Alltså det gamla portalen. Vänta. Nej, det är där. Men kan någon tepa mig till Alexander? Eller ja. Det är bara